Hej allihopa, nu är Dogge tillbaks med ny video. Idag så har jag med mig Åh, berätta var vi är nu. I skogen. Ja, det är vi och det är skönt. Åh, kottar. Nej. Det var smasken. Nej. Jo. Berätta vad vi såg nu på vägen. Vi såg skräp i naturen. En vante. En vante. Vad tycker du om det? En kundvagn. Ja. Ja. Men vi fick inte förbi kundvagnen. Nej. Men vi såg den. Det var en sån här man kör var i. Ja. Då ska vi fortsätta dit bort. Berätta vad du tycker om vädret nu. Jag tycker det är alldeles strålande. Ja. Skog. Ja. Härligt. Jag brukar ju vara själv ute och gå i skogen. Men idag är du med. Någon gång kommer Pu. Någon gång kanske måste komma och ha tid. Vi får se. Mm. När det blir. Nej, en annan gång. Det här är kottar som du kan äta till lunch. Tycker du om att äta kottar? Är det mumsesmasken? Det är ja. Natur, väldigt fin. Nu har vi bak. Ja. Ja. Då fortsätter vi. Du får gå först. Så man ser dig. Ja. Här går Pu i naturen. Och vad tycker han om naturen? Bra eller dåligt? Jag älskar naturen, woohoo! Upp tummen upp för natur. Gillar du att sitta inne hela tiden? Gillar att vara ute på sommaren? Det är ju sommar och sol. Ja, det är skönt. Ombunkar, kallas som här ombunkar. Ja, mycket natur, men det gör inget. Det ser så fint ut när du går här. Vad tycker du? Är det bra? Ja. Man blir glad av natur. Men Alex sitter inne. Fortfarande. Ja. Va? Ja, han gillar inte att vara ute mycket. Vi gillar att vara ute. Jag gillar att vara ute massor. Ja, så är det. Ja. Skog. Väldigt fin. Ja. Skog. Mysigt. Friar det. Ja. Så är det. Skog. Berätta något mer vad du tycker om naturen. Ja, det är bra. Nu kommer det. Yes. Yes, guys. Det är trevligt med natur. Oh. Ja, så är det. Nu fortsätter vi på. Genom naturen. Ja. Ja, naturen är trevlig. Ja. Naturligtvis så fortsätter vi. Är det en ovits? Ja. Nej, får inte ovitsa! Paula! Jag brukar säga, inga skämt nu i videon. Du får inte ta ovitsa. Nej, det kommer jag naturligtvis. Paula, vi får ta en annan video någon annan gång. Ja, Paula. Ovitsa har du fortfarande kvar i huvudet. Ordvitsa ska vi inte dra, det tar vi en annan gång. Ja, senare det blir. Tänk om vi ser en orm här. Mr. Orm. Inte än så länge. En boa orm. Vad är det för något? Ja, oh, det vill vi inte se. Äckligt. Ja. Ja. Oh. Nej. Ännu mer vägar. Trevligt. Gillar du vägar? Är det fint? Vägar. Nu blir det inte lika soligt, men det är soligt utanför skogen. Här kan finnas ormar. Mellan stenarna. Usch. Creepy. Vilken väg? Vi kan nog gå höger, för då kommer vi in till en annan skog. Ja, men det gör inget. Vi kan vara ute och gå. Ja, ja den andra vägen och den här vägen. Men vi ska gå hit. Ja, det gör inget. Vi ska ut och gå. Ja, då får vi säga gilla. Prenumerera. Sätt på ringklockan. Nej, notisklockan. Eller skogsringklockan. Så missar ni aldrig nästa video. Och glad skogvideo på er. Nej. Var ute mycket nu och gå i skogen och allt. Ja, så hörs vi nästa video. Hej då!